Vi är ett växande företag inom rymdindustrin som har hållit på nu i 4 år. 7 stycken anställda och vi håller på med något som heter marksegmentet där vi ser till att datakommunikation kan hanteras då från satelliterna och vidare. Jocke, han pluggar ju till civilingenjör inom rymdteknik och det är ett jättebra program som vi ser passar oss väldigt bra. Praktiken var ju inte vad jag räknade med ursprungligen, för att när jag tänkte att man praktiserar som en ingenjör så tänkte jag ju att du sitter med en dator vid ett kontorsbord. Men det här har ju snarare varit fältarbete som har involverat att vara ute på fältet, ta mätningar, lösa problem. Vi har till exempel dragit väldigt mycket fiberkabel. Så mycket mer fysiskt än vad jag trodde att det skulle vara. Men vi kunde se redan egentligen på en gång att det här är en person som kom in med mycket energi. För Jocke har varit en väldigt tillgång på det sättet. Jag hoppas ju på att vi har en framtida kollega i Joakim. Det är väl en fantastiskt resultat av en praktikperiod som skulle kunna sluta med en anställning hos oss. Den här praktiken var en bra möjlighet för mig att kunna använda mycket av de saker som jag har lärt mig från mina studier. Som ett exempel har ju varit mjukvaruutveckling där jag har fått chansen att faktiskt använda mycket av det som jag har lärt mig under kursernas gång. Och att sitta på ett företag och arbeta med det här jämfört med att sitta i klassrum har varit en stor skillnad. Nej, men det har varit helt fantastiskt att få den möjligheten genom Norrlandsnavet att få en praktikant. Vissa av oss har inte haft semester, så att då kunna ha en praktikant som finansieras av en extern part har ju möjliggjort någonting som inte skulle ha varit möjligt annars. Oavsett om vi anställer och skulle vara ännu fler så kan vi alltid finna plats för en till praktikant. Jag skulle rekommendera vilken student som helst i princip att söka praktik via Norrlandsnavet. Det spelar ingen roll om du är på ditt första år eller ditt sista år, att det här är en möjlighet som man verkligen ska ta tillvara på om man får chansen. Och att det kommer att vara givande oavsett om du är förstaårsstudent eller en femteårsstudent.